Ja, egentligen kanske jag skulle vänta. Per, kan inte du vara kvar där? Vi kommer att prata nu om något som heter Artportalsrådet. Är det något som alla vet vad det är, tror du? Det kanske det inte är i vardagsmun, så att säga. Men det har funnits länge, Mora, 15 år bortåt där någonstans. Har ju Artdatabanken haft ett artportalsråd med representanter från dels från Artdatabanken, men från alla intressenter, länsstyrelser, kommunrepresentanter, Skogsstyrelsen och liknande. Och, alla myndigheter som nyttjar. Alla myndigheter som liksom nyttjar artdata. Och rådet har ju hela tiden funnits med som en referensgrupp i, för att dels att veta vad som sker på Artdatabanken och kring artportalen och tillgängliggörande av artdata, men sen har man ju också då fått kunnat lyssna in och höra vad intressenterna vill, ja, vill ha av systemet och av Artdatabanken, så att säga. Så att det har varit en viktig liksom kontaktyta kring diskussioner om artdata. Tack, Per. Jag behövde den här hjälpen med definitionen, för nu ska vi faktiskt hälsa. Tack så mycket, Per. Då ska vi hälsa upp på scen Matilda Tjockrond som arbetar med artdata i hemkommunen. Du är kommunbiolog i Borås och dessutom kommunrepresentant i Artportalsrådet sedan 2 år tillbaka. Ordet är ditt. Tack. Ja, jag har jobbat i lite olika kommuner och som kommunbiolog. Och har stött på artdata på många olika sätt. Och som sagt har varit representant för kommunerna i Artportalsrådet i 2 år. Och i Artportalsrådet så ser jag att min roll är ju att lyssna in och följa utvecklingen där. Men också att höra vad kommunerna vill och ta med det in till Artportalsrådet. Och jag tänkte berätta lite om hur artdata används i kommunerna och vilka svårigheter som vi stöter på i artdatahanteringen. Och sen lite kort om ett nyligen påbörjat samarbete mellan kommunerna i Västra Götaland och där Borås är. Och på den här bilden vill jag bara säga kort, det här är vårt nästa naturreservat som just nu är ute på samråd. Och det är en gammal gård som har skötts traditionellt med slotter och bete. Och det är ett fantastiskt område med tusentals orkidéer och över 60 olika, eller minst 60 alla olika ängssvampar. I kommunerna så används ju artdata på många olika sätt och av många olika användare. Det är ju en stor utmaning för oss alla här idag att se till så att all den datan som vi känner till också når ut till de sammanhang där den behövs. Och det är väldigt olika från kommun till kommun hur artdata används. Men jag beskriver lite hur det kan göras och även görs då i många kommuner. Några exempel på var artdata används i kommunen är vid handläggning av många olika ärenden som både biologer men också andra handläggare prövar. Och det kan vara bygglov och strandskyddsdispenser och även i detaljplanen såklart. Men vi använder också i översiktlig planering för att skydda områden från exploatering eller för att då visa på den gröna infrastrukturen i landskapet. Artdata används också vid planering av vandringsleder och grillplatser för friluftslivet. Och även då vid projektering av ledningsdragningar, VA-planering och andra infrastrukturprojekt. Och vissa kommuner äger också relativt mycket mark och utifrån artdatan kan man då planera sin skötsel och förvaltning av marken. Men det är ju inte, som jag sa, bara biologerna som behöver ha koll på kunskap om artdatan, utan det är klurigt då hur vi ska få det här till att nå ut till alla. Det är inte alltid som det är en biolog som blir inblandad och vi kanske inte alltid hinner att vara med i alla ärenden och hinner komma ut i fält. Så artdatan är jätteviktig. Och det har också blivit allt viktigare, och särskilt nu med de här nya tillämpningarna av artskyddet. Så det behövs, så det här kommer jag kanske att upprepa några gånger, men vi behöver även på kommunen då ett smidigt sätt för att kunna använda artdatan och på ett enkelt sätt. Och att man då kan få en indikation om man inte är biolog själv på när man behöver kontakta en biolog eller en myndighet. Och några av de problemen med artdatahanteringen som vi stöter på i kommunen, det är ju framförallt att den som projekterar eller planerar inte alltid nås av viktig kunskap.
Och då kanske vi biologer kommer in i ett sent skede. Så det är viktigt att informationen kommer in tidigt. Och det måste ju då vara tillgängligt för alla som planerar och projekterar. Och det behöver vara lätt att förstå den artdatan också. Men då kanske en naturdatabas som visar på områden. Men ibland så är det ju arter som kanske inte ligger i ett område i naturdatabasen, utan behöver tas hänsyn till som en art. Och det kan se väldigt olika ut på kommunerna då, hur GIS-verktygen ser ut och vad de innehåller. Och det kan bero på hur mycket resurser som kommunerna har satt på att bygga upp GIS-verktygen, men också hur mycket resurser man har lagt på biologer som har fått bygga upp kunskapen och samarbeta med GIS-avdelningen för att få in all data. Några andra problem som är kopplat till det här, det är också att vissa skyddsvärda arter inte rapporteras in. Och det finns det ju flera orsaker till, och de kan vi såklart förstå. Men det blir ett problem när de missas för att vi inte kan se dem. Och vid små eller mindre åtgärder, som kanske bygglov eller om det är en grillplats, så är det inte alltid som vi kan ställa krav på att det ska inventeras. Så det är viktigt att om vi känner till viktiga arter, att de faktiskt finns med där då. Artportalen och artfakta är inte alltid så lättillgängligt heller för de som inte har så mycket kunskap inom biologi eller har det som arbetsområde. Så därför behövs det ett enkelt system som varnar och visar var hänsyn behöver tas och när biologer behöver kontaktas. Så det behövs enkla system för planerare, projektörer och även för förvaltare. Och kanske det som Länsstyrelsen berättade precis här med att de ska tillgängliggöra det här artsök kan hjälpa en del kommuner som kan få in det. Men det är inte alla kommuner som kanske har de programmen som det går att få in i. Men vi har förhoppningar. Och det är ju också så att det är många kommuner som kanske inte har en kommunbiolog. Och ibland så kanske en delad tjänst. Så det är jätteviktigt med att det är lätt att nå all informationen. Några lösningar som vi i Västra Götaland har tänkt på i vårt kommunbiolognätverk, där vi hade ett första möte nu under våren, det kommer jag presentera nu. Och vi har tänkt att vi ska samarbeta lite. Vi har inte kommit så långt som vi önskar, för det är många saker vi ska göra och vi har lite tidsbrist. Men vi tänker oss att man skulle kunna ta fram listor på arter eller databasfrågor då, som är färdiga och som andra kommuner kan få tillgång till. Kanske också att de kan delas av artdatabanken. Så det blir lättare för kommuner som inte har så stora resurser inom GIS eller inom biologi att få ut det i sina GIS-system. Och till en början då så kan man ju kanske göra uttag med de här frågorna och koppla in det i sitt system. Till exempel så har vi i Borås tagit fram några sådana för de strikt skyddade arterna. Och det är ju, har vi tagit för hasselmöss, större vattensalamander och för de fladdermuslokaler som är inventerat. Det är inte heltäckande, men det kan ge en god vägledning. Och för kommunerna, och då särskilt kommunbiologerna, kan det vara värdefullt också då att ta kontakt med många, som fågelföreningar eller andra art- och naturföreningar som kan komma med kunskap till biologerna. Om det inte finns i artportalen, så ha gärna en god kontakt med föreningar då, med er kommunbiolog. Och ett annat förslag som har kommit upp är att vi önskar att det finns då VMS eller VFS-tjänster där vi kan ännu enklare då koppla ner den datan direkt till våra kommunala program. Men på längre sikt så vill vi också då ha ett sånt här artsök som vi kan ha i vårt eget GIS-program. För det är så att även om vi biologer kan vara duktiga på att leta upp informationen, så de som kanske jobbar ute på de kommunala bolagen eller på andra förvaltningar, så det behöver vara enkelt. De behöver kunna hitta det på ett lätt sätt. Och helst inte behöva liksom gå in och söka på andra ställen. Och det kan också vara svårt att veta vad man ska söka på, utan det behöver vara färdigt då.
Och det som vi har diskuterat är då vilken fråga ska man ställa till databasen för att få ut det som vi vill veta. Och det är inte alltid det lättaste. Till exempelvis vilka arter vill vi ha? Med de känsliga arterna som är känsliga för störning men också de strikt skyddade. Och många har också efterfrågat invasiva arter nu. Och vilka invasiva arter är det som vi i så fall ska visa? Och vilket tidsintervall ska det vara? Till exempelvis för hasselmöss som vi har inventerat en gång för över 10 år sedan. Så behöver vi ha ett långt tidsintervall på hämtningen av den datan. För vi har inte resurser att återinventera så ofta som vi vill. Utan det gjordes i ett LONA-projekt. Men då kan vi ju se om biotopen finns kvar. Så finns ju troligen arten också kvar. Så då får man inventera igen om det skulle behövas. Sen har vi funderat över det med fyndkriterier. Och det kan ju vara lite lurigt. Det är ju lätt att det missas när man ställer liksom för svåra frågor till databasen. Men samtidigt så är det ju viktigt med fyndkriterier för att veta hur relevant fyndet är. Och sen tänkte vi också att när det väl kommer in liksom punkter i våra kommunala GIS så behövs det kanske ändå också tolkas på något sätt. Och ibland så behöver man biolog, men också att det kan finnas, att det ska finnas bra metadata till informationen eller datapunkterna. Som exempelvis med hasselmusen, då kan vi säga att den har vi en punkt på. Men det betyder ju inte att det bara finns en hasselmus där. Utan vi som biologer kan ju se att aha, men det är en ledningsgata. Och att alla buskliknande miljöer i närheten så kan det finnas hasselmus. Och det kan finnas i hela ledningsgatan. Men för andra på kommunen så kanske de tror att en punkt i kartan är absolut. Så det måste vara lätt för dem att kunna tolka eller förstå datat också när man lägger ut det. Men vi har inte kommit så långt som vi har önskat ännu i vårt nätverk här med att jobba med lösningarna. Men vi har idéer och vi är några kommuner som jobbar vidare med frågan. Och därför så tänker jag också här idag att ni är många kommuner här som jag inte har kontakt med. Så ni får jättegärna höra av er till mig om ni har idéer eller tankar på, eller om ni har lösningar. Så vi kan hjälpa oss åt och skicka med också till Artportalsrådet och hur Artportalen och Artfakta kan utvecklas. Så ja, tack för mig. Nu har ni några frågor så varsågoda. Tack Matilda. Jag har redan hört från Mark att det har kommit en fråga. Mm. Och vi tar väl den direkt då. Ja, en kort fråga. Har ni samarbete med grannkommunerna? Till exempel när man planerar aktiviteter nära kommungränserna. Och hur går det till? Nu hörde jag inte riktigt. Har ni samarbete med grannkommunerna när ni planerar aktiviteter nära kommungränsen? Och hur sker det? Jo, men det har vi. Vi har samarbete och vissa inventeringar eller något i alla fall som vi gjort med hasselmössen, då inventerade vi i liksom flera kommuner gjorde samma projekt samtidigt då. Så att det har vi. Sen så vet jag ju för jag jobbat i flera kommuner att i vissa kommuner så har man haft möjlighet att inventera mycket och då finns det mycket mer fynd, medan i andra kommuner så har inte kommunen av olika orsaker då inventerat på samma sätt och då finns det inte alls lika mycket punkter där. Fastän det kan finnas fynd eller så. Arterna finns ju kanske där ändå. Så det är som jag alltid har med sig. Tack så mycket, Matilda. Ja, här tack. Får du en påse med en myggbok och myggledare. Trevligt. Tack så jättemycket. Och tack Mark för frågan.